Hej! Jag har skapat ett konto på webbkursservern nu men nu vill jag koppla upp mig mot servern för att kunna spara lite webbfiler där. Så jag tänkte vi ska ta och igenom lite kort hur vi gör det där. Här är webbkursservern och för att koppla upp mig mot webbkursservern så använder jag ett sftp-program. I lämpliga fall så använder jag programmet Cyberduck. Jag kan starta igång CyberDuck och trycker på knappen öppna anslutning. När jag trycker på öppna anslutningsknappen så får jag upp en information om vad det är för protokoll, vad det är för server, användarnamn och lösenord jag vill använda mig av. Jag fyller i protokollet SFTP. Servern som jag fyller i är webbkurs. .ei.hv.se Användarnamnet som jag har till servern är i mitt fall imcoh, i ditt fall något annat troligen. Jag ser även till att det är port nummer 22 som är valt och att sftp är vald och att jag har stavat rätt till webbkurs.ei.hv.se Så jag trycker på anslutknappen. Och jag är där. Om jag ska lagra webbfiler så måste jag vara i Public HTML katalogen. Det är för övrigt den enda katalog som jag kan skapa saker i. I Cyberduck så vill jag nu göra en HTML-fil som har med en kurs att göra. Min vana trogen tar jag först att skapa en mapp som heter vad kursen heter. Exempelvis ABC-100. I ABC-100 vill jag lägga min fil så jag skapar mappen går in i mappen. Jag ser här uppe att jag befinner mig i mappen ABC100. Här trycker jag på ny fil och eh, ger min nya fil ett namn. Testing.html exempelvis. Nu vill jag redigera den här filen och eh, fylla den med information. Eh, jag kan om jag vill göra det här på ett smidigt sätt trycka på redigera och inställningar. Väl där trycker jag på extern redigerare och jag får upp en lista med olika editorer som jag har installerade. Om jag inte får upp den editorn som jag gillar i den här listan så kan jag trycka på välj-knappen här. Jag gillar Visual Studio Code och den är markerad strålande. Använd alltid det här programmet. Den där rutan ser jag till att bocka i så att jag alltid använder mig av den här. Då kommer nämligen den där ikonen att förändras till en, vad jag nu har valt för editor ikon Jag kan trycka på redigera-knappen, filen laddas hem i bakgrunden, jag behöver inte tänka på någonting. Jag fyller min fil med lite information och trycker på sparar-knappen. När jag trycker på spara-knappen kommer den automatiskt att ladda upp filen i bakgrunden. Jag behöver inte tänka på något. Tittar vi i Cyberduck och trycker på uppdatera-knappen ser jag nu att filen som förut var 0 byte stor har en storlek. Jag kan nu titta på min fil. Jag tar mig till mitt hemkatalog. webbkurs.ei.hv.se till det och mitt användarnamn. Här finns mina saker. Jag ser mappen ABC100 som jag har skapat. Jag trycker på den. I den mappen ligger filen testing.ml. Nu kan vi se hur saker och ting blev. Här har vi min sida. Om jag vill ändra något i sidan öppnar jag bara min webbläsare och skriver business name. Jag skriver välkommen till istället i den där. Nu trycker jag på spara knappen och inget annat än spara knappen. CyberDuck. se till att ladda upp allting i bakgrunden. Jag kan gå till webbsidan och reloada. och saker och ting har uppdaterats. Jag behöver inte ändra någonting. Jag behöver inte röra CyberDuck. när jag har så att säga fixat det där. En sak som är mycket bra att ha är ett bokmärke till den här sidan så behöver jag inte tänka på att mata in alla uppgifterna nästa gång. Jag trycker på bokmärke och Nytt bokmärke. Jag får upp den här listan. Som ser ut så där. Där jag kan ge namn på den här. Och ja, det ser väl bra ut som det är. Så jag kan stänga den där. För att komma åt mina bokmärken så trycker jag på den där knappen för att komma åt mina filer på den där knappen. Där har vi bokmärken. Här är alla mina bokmärken. Och för att komma till servern så kan jag dubbelklicka på mitt bokmärke. På det där sättet gör vi sålunda att koppla upp oss mot webbkursservern och lägga lite filer där. Tack så mycket!